Ja, kära vänner. Ja, vad ska man säga? Det är en ny månad, kan man säga. Det är lite händelserikt kanske. Lite bara. Det verkar dra ihop sig. Big time. Big, big time. Ja. Har man målet klart för sig så är det oftast lättare att finna vägen dit. Alltså. Det är ju så, antingen det gäller folkbildningen eller om det gäller att identifiera och kvantifiera olika typer av strukturer och deras verksamhet över tid. Mm. Bra att tänka på nu, kan man verkligen säga. och jag tror att många skulle tjäna på lite mera eftertänksamhet i många sammanhang. Helst före alltså. Att inte bli offer för sina egna känslogrundade värderingar. Vi kan se hur utvecklingen faktiskt spelar oss rakt i händerna. Det är en ny månad som sagt. och vi skriver väl den 2 februari 2022. Det är en jävla massa tvåor här, alltså. <laughs> ja, numerologiskt och sådant Och då, han en sån magnifik dag. Då är det dags för ett riktigt onsdagsvis. Ja. Som vanligt det största av tack till er för det ni gör. Det är fantastiskt att få vara med om det här, det måste jag ju säga. Helt otroligt vad bra ni är. Och eh, ni gör ett otroligt arbete i de här sammanhangen och många av er börjar bli fantastiskt duktiga och eh, faktiskt utvecklas ordentligt och fort också. Ni har lättare efterhand att släppa era egna känslor och värderingar. När ni väl har börjat så är det inte så farligt ändå som man kanske kan eh, tro från början. Och det gör en stor skillnad, helt enkelt. Men fortfarande så är vi ju inte i närheten i mål med det här. Det kommer vi aldrig komma i mål med, därför att alla människor kommer aldrig bli fullkomliga. Ingen människa kan bli Gud. Så, så det är en evig strävan och det är vår lott resan som utgör livet för människan. Det här var aldrig meningen att det skulle bli. Om man ser ur naturens perspektiv i vart fall. Och ja, nu blev det som det blev. Ni ska ha tack för gåvor på Swish och Patreon och ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på KarlNorberg.se. Och ni ska ha ett stort tack för att ni följer med telegramtjänsten naturligtvis. Ja, vi kan väl börja lite grann och vi brukar ju säga det att det här systemet då, eller vi kan väl utgå ifrån det svenska systemet eftersom så mycket på den här planeten idag, det utgår faktiskt också från det svenska systemet och det är den historia som har förevarit i den meningen. Och det är nu alldeles uppenbart vad det här handlar om och som sagt amerikanska medier har nu börjar börjat lufta tanken på att det kan det möjligtvis vara så att Xi Jinping och Donald Trump och Vladimir Putin har något litet samarbete och har koordinerat verksamheten. För det var väl så ändå, om man ser det ur det större perspektivet, att det går ju inte att komma åt den djupa staten i Kina med mindre än att den är begränsad i Washington och detsamma gäller ju naturligtvis för Ryssland. Och sen får man dessutom spela upp alla de här scenarierna som krävs, alltså det moderna krigets tre beståndsdelar då, företrädesvis, alltså informationshanteringen, ekonomin och själva det kinetiska militära spektaklet då, alltså det är kriget då. då. <laughs> ja, och det gäller att göra det här tillräckligt motsägelsefullt så att, folk så att folk förstår att det här är ju under inga omständigheter ägnat att verka för det allmännas bästa. Det här är ju rakt av någonting som alltid har verkat för enskilda nyttomaximeringsintressens gynnande alltså. Mm. Det är konstigt, fast det är inte ett skit konstigt egentligen. Ni fattar ju det här nu. Och det här blir ju ett rätt så innehållsrikt mys, så alltså det är rätt så spetsigt. Jag vågar påstå att det är väl den bästa sättning som jag har haft och i den meningen då menar jag det är informationsunderlag som utgår ifrån i det här. Det är helt fantastiskt, det måste jag säga. Det känns allt lättare och det är otroligt roligt att se det här och den här utvecklingen. Vi kan väl börja lite grann med det här. Vi har ju sagt länge då att till exempel och journalister och politiker, bankirer, jurister kommer ju få ett förändrat anseende i stil med, ja, inte så bra som för detta professor i planekonomi i det forna Sovjetunionen, inte så bra. Nej, utan det kommer bli lite sämre helt enkelt. Och det kommer ju visa sig att människor har så att säga inte bara sålt sin själ utan de har sålt alltihopa, I diskbänken också, har de slängt in för att kunna sälja. Och det här har ju naturligtvis blivit helt snett. Och det kan alla se nu och det går ut på att visa att det är så. Och våra styre opinionsbildningsmedier har liksom inget val i de här sammanhangen. Och när Svenska Dagbladet börjar angripa läkarna på det sättet alltså. Och de flesta vet och känner till den här opioidkrisen då. Och ja, det är ju väldigt, väldigt tråkigt. där. Det går ju. De verkar inte vara annat än människor de ändå alltså. Och ja, man får väl säga att den aggressiva modern då i undertecknadsfall har länge fräst och spottat en massa olika saker under sin yrkeskarriär. Och, inte allt, men många saker i alla fall. Men, men och, och bland annat då det här med präster alltså. Det är, och, och det där har hon då liksom slagit klorna i. Och det är då själva fan att man aldrig kan träffa en enda jävla präst som inte har fingrarna i burkar både på det ena och det andra sättet. Alltså. Och det där är ju reta gallfeber på henne. Och, och, och jag kan väl säga att i, i den meningen Kära mamma, så vågar jag väl påstå att eh, jag har förståelse för det här när det sägs då att jag ska prata om roligt istället för den här geopolitiken som kanske verkar lite svävande och ogripbar. Jag har vissa sympati för det. För jag, jag har under väldigt många år hört talas om de här eh, prästerna och deras vandel och handel. Alltså. Och, och jag tycker det är, men nu visar det sig ändå att eh, kära mamma fick lite rätt här. alltså. Och, och Ja, minsann. Och, och det är som är allting annat i de här sammanhangen. Absolut alltså. Det är ju det alltså. Ja, det är mycket som strålar ut från Sverige. De, ja, det är som en liten sol i de sammanhangen som har någon liten corona sådär. Ja, det är lite trevligt och när SVT börjar med grävande journalistik och läkarnas moraliska resning blir det utsatt för verklighetens ljus, ja då kan det vara värt att reflektera över hur det egentligen har sett ut under hela tiden. Hur har det alltid varit på det här viset? De här läkarna som sitter då, de sitter som någon slags organisationsledare och så vitt det är förstått alltså så är då ledarskap det är en förmåga och var exakt den förmågan övas upp under läkarutbildningen. Det framstår möjligen som något oklart helt enkelt. Det är ju lite spännande helt enkelt att ställa sig frågan då liksom. Hur fan blev det så här? Och det kan ju ändå vara rätt så rejäla organisationer och framförallt när det är sett då till vilken omsättning det här hanterar i pengar. Sen att de inte fattar ett skit om ekonomi då, så säga, själva då grunden, vad pengar är för någonting och vilka konsekvenser det är för med sig och vad det ovillkorligen leder till för utveckling. Det är ju ingenting som gör någonting bättre alltså. Det gör ju det här ännu sämre. Och det gör att de här, antingen de vill eller inte, blir mer och mer angelägna om att se om sina egna plånböcker. Och det kanske inte är så lyckat då, om man ser det ur allmännas perspektiv. Det kanske rent ut sagt är helt jävla misslyckat. Vi kanske inte ska ha läkare med det mindsetet. Vi kanske inte ska ha militärer, poliser, folk i rättsväsendet, journalister som ska pyssla med eller ägna sig åt att upplysa befolkningen ur ett perspektiv som gynnar samhället. Utan det, det kan nog inte vara så lämpligt att ha det här upplägget som vi har nu alltså. Det borde folk förstå. Det borde folk förstå. Och även då inom alternativ. Rörelsen, här kommer vi tillbaka till, så är det ju så att det ligger en fördel i att adressera det fundamentala i sak. Det grundläggande, det som allt springer ur helt enkelt. Men lika förbannat så får vi ändå se då liksom att ja, nej, det, det verkar helt enkelt inte så intressant och, och, och hålla på med upplysning i den meningen. Och, och ibland så slås i alla fall jag av det att det kan ju möjligen bero på att man inte har så mycket att säga. Och, och då brukar man kanske ta till de här varianterna. Nu måste vi enas och enas kring vad då? Springa runt och vara eniga om vad för någonting? Att vi är utsatta för förtryck? Ja, och sen då? Vad ska det här leda till egentligen? Men det här är ju i alla fall... Ja, som sagt, vi återkommer till det här. Och nu är till och med läkarna uppe i justa verkligheten, i Svenska Dagbladet. Och om man då ser till vad då läkare i allmänhet kan tänkas läsa för dagstidning. Ja, det är ju som det är nu, helt enkelt. Och sett ur omvärldsperspektivet, hur ser det ut i omvärlden egentligen? Och om till exempel då, X22, som får anses på alternativsidan vara en rätt så stor kanal i USA, säger att man, ja, vi tror, eller jag tror nog att de faktiskt samarbetar. Ja, det, det tror vi också. Och vi har ju den här fantastiska bilden som Johanna har gjort, faktiskt med, med bistånd av undertecknad som kom med idén då till det här. Och den är, om jag inte missminner mig, och jag tror att det var 2016, men jag kan ha fel där, alltså, men det spelar ju egentligen inte så stor roll. Alltså. Det var känt redan då vad det här var för någonting på sina håll här, till exempel. Ja, och ja, det verkar bli så nu att fler kommer på att det är så. Fantastiskt, fantastiskt. Men det återkommer vi till, såklart. Och jaha, USA tycker att det är lite... Sådär märkligt helt enkelt. Att Bolsonaro, då, Brasilien, vill, vill träffa Vladimir Putin. Mm. Det är ju konstigt. Och, och när landsledare inte får träffas och prata om någon annan... Vad kan det bero på? Vad gör den optiken? Vad skapar den optiken för bild egentligen? Man får nästan tanken att det är den djupa staten i USA som vill förhindra det här. De vill inte då att det ska bli några handelsavtal och samarbetsavtal i den meningen. Det verkar så. Det verkar så. Faktiskt. Och ja, vem vet? Det kanske är planerat. Det kanske är planerat, men det återkommer vi till också i det här. Och ja, de så att säga, vädjar då om att han inte ska åka dit och prata med Vladimir Putin. Och, ja, som sagt. Mm. Samtidigt som Vita husets talesmän faktiskt nu, Utrikesdepartementets talesmän faktiskt uttrycker att det är liksom, ja de tänker hålla på formerna och sköta sig helt enkelt i det här. Och medierna verkar inte riktigt finnas på den bogen och, och man kan väl komma, eller så säga konstatera att det börjar bli lite komiskt då med angående på Kajalmarkus och hans förehavande när då när Rachel Maddow tänker ja, tagga ner sin verksamhet ordentligt och göra film då tillsammans med den här Ben Stiller. Och, och för de som inte vet vad det är för roligt i det kan väl googla Ben Stiller och titta på en bild då och, och, och se om ni känner igen honom i den meningen. Sådär. Mm. Lite komiskt kanske. Jaha. Och som sagt, det här med läkarna, det kommer ju gå igen, alltså ordentligt. Och läkemedelsindustrin är beroende av läkarna. Att inte läkemedelsindustrin skulle försöka muta läkarna till att överförskriva. Det finns ju bara inte. På kvar. Det är ju det är liksom själva tingens ordning i systemet. Hur fan kan en, ens någon inbilla sig någonting annat? Det är obegripligt. Det är helt obegripligt. Om man kokar ner alla de här sakerna på så vis, det, alltså... Slicear upp dem i små delar alltså. Mm. Och, och tittar på dem, vänder på dem. Hur kan det ens komma sig? Alltså? Ens? Ja, hur kan det ens komma sig? Ja, det är konstigt. Det måste finnas en bakomliggande kraft i det här. Det är ju inte politikerna, det är, det är ju helt säkert. Ja, vårdkrisen. Hela vården är underbemannad. Hur kommer det sig? Ja, vi vet ju det här. Det är ju känt för oss på den här kanalen och, och så att det, det här med skuldmättnad, det är ett ofog alltså för allmänheten. Det är inte så dåligt för de som sitter på rätt sida om staketet och de som blir allt färre och allt rikare på allt fler människors bekostnad. Så blir det, det ju inte. Men problemet är ju också det här att eftersom människor själva resonerar som så att de blir gärna allt rikare på andras bekostnad, så att säga. De andra blir fattigare. Då är det någonting som är fel, alltså. Då är det någonting som är fundamentalt skevt, förvrängt. Och där får man nog säga så här att man måste nog börja förstå nu att ska vi ha ett samhälle, och det vill de flesta ha, Ingen som vill vara ensam i skogen bara. För övrigt så kan vi väl upplysa om att så länge det finns människor som inte är fullkomliga, och det lär bli en stund till då om vi säger, ja. Då finns det ändå ett skyddsbehov. Då finns det ett behov av struktur och organisering i det här. Och, och ja, vi behöver inte hoppas på att vi slipper det någon gång, för det kommer vi inte att göra. Det är så, människan föds ofullständig. Det är bara så. Och ju mer passiviserad och lam befolkningen blir, desto större utrymme kan sådana här individer ta. Helt enkelt. Och det bästa sättet är naturligtvis som man har gjort nu. Att smyga sig på, eller smyga det här, den här utvecklingen på befolkningen. Långsamt, långsamt, långsamt. Det går inte att se. Finessen med Donald Trump, när man sätter in honom i det här, i det här systemet, då. Det är att han vänder på det här och sen krymper han. Eller krympte han tidsförloppen hela tiden. Så det här, det blev inte grodkokning längre. Grodorna hoppade i kallt vatten och vips så var ja, vattnet mer än ljummet och började bli skollhett. Det gick liksom inte smyga på befolkningen det här längre. Folk kan se de ekonomiska förändringarna. Den så kallade Inflationen, som är prishöjningar, det är inte någon ökad mängd betalningsmedel i den reala och produktiva delen av ekonomin. Nej, det beror på leveranskedjestörningar och en massa olika kombinationer. Ja, i princip lika många kombinationer som man har fuskat i det amerikanska valet, vilket närmast vara, verkar vara, som vi sa från början, alla sätt man har kommit på helt enkelt. Och Med fördel dem också, så tar, behöver man inte uppgå eller komma upp i 10 000 fuskade röster så, ja, då blir det ju inget avgörande helt enkelt. Men har man tillräckligt många så blir det rätt avgörande i alla fall, skulle man kunna säga. Mm. Och det kommer vi tillbaka till också. Jaha, och eh, rebellangrepp får USA att skicka fartyg och stridsflyg till Förenade Arabemiraten. Och Det börjar bli lite rörigt där. Alltså de här bastionerna för den djupa staten. Det börjar stöka till sig där helt enkelt. Mm. Det stökar givetvis till sig på andra håll också då. Det gäller ju nu för den djupa staten att ställa till lite baluns, alltså lite galej. <laughs> plocka fram lite känslostyrning så att folk ber om en lösning på de här hemska problemen. Här har vi extra hemska problem i det här landet. Ja, det sitter ett, en skock smällfeta skogsmongon och, och, och drömmer om att vara ensamma i skogen med alla pengarna. Det är lite som de här stortrollen i John Bowers sagor. Jag vet inte vad han menade karln liksom. Men i alla fall, det är värt att läsa. Det är värt att läsa. Väl värt att läsa, skulle jag säga. Väl värt att läsa. Kom ihåg det. De här sagorna är ofta skriven med en finess. Ett språkbruk, en baktanke, en kontextuell innebörd. Ma som frammanar eftertanke. Det är en bra grej, alltså. Det är en mycket bra grej. Ord är viktiga. Ord påverkar tankar. Det är bara så. Tänk på det. Ja, lite trevligt faktiskt. Och eh, har en ny rapport från den amerikanska federala polismyndigheten FBI varnar för cyberattacker och dataintrång i samband med OS i Kina. Och eh, Ericsson funkar bra för både USA och FBI och OS i Kina. Vem kontrollerar telekominfrastrukturen och vem får, betal vem får betalningar för licensavgifterna egentligen? i 184 länder. Det är fantastiskt alltså. Vilken cirkus! Det lär de få till. ja Men att alla skulle vara omedvetna om vilka det är? Nej, det vet jag inte jag. Men jag tror på... Verkar det riktigt bra? Nej. Det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det är många saker som många måste lära sig. Många saker som många måste förstå. Många saker som många måste ta till sig. Det är många känslogrundande värderingar som måste revideras. Självbildsrevisionens tid är här nu. Ja, det är lite läskigt tycker man då i Omni, med det här läskigt läskigt. Ja, det tror fan det är liksom. Och, och det kan man väl säga så här. Omni förefaller närmast vara startad för att bedriva den verksamhet de bedriver, att så att säga inte tala om hur det är men ändå lämna ganska mycket utrymme för att människor ska tänka till i den meningen hela tiden. Mm. Det är lite bra att tänka på också. Fantastiskt. Saab, deras aktier går naturligtvis upp när Brasilien då förnyar sitt intresse i mer Gripen flyg alltså och en gripande affär att följa lukten från brödsmulorna till gynnaren då. Mm. Den gynnande parten, gynnade parten där, vad är det för någon då? Ja, det är de igen alltså. Det är de där Saab liksom. Mm. Det tycks vara mycket det här alltså på hela... Ja. Oh. Och tänk om han Bolsonaro. Prata med Vladimir Putin om det här. För det är ingen risk att de redan har gjort det, alltså gjort upp det här och liksom allt det här är spel. Så är det ju inte. Ma. Och de har ju by the way också en egen fabrik också där. Mm. Minst en alltså. Mm. Vem vet, det kanske är planerat. Det kanske ligger en strategi i grunden som även innefattar opinionsbildningen. Det tar tid. Det tar tid. På olika håll tar det olika tid. Det är också bra att tänka på nu i det här. Och ha... Sonja. Ja... Kommer vi in då på att den första vice ordförande för Ukrainas centralbank, alltså, hon använde positionen för att Tvätta pengar? Nej, nah. det var väl för ärligt, alltså. Ja. Och som sagt, man får väga ihop det här med omgivningen hela tiden för att se det här mönstret breda ut sig. Och se att det sitter ju faktiskt ihop i gemensamma nåder. Det är ju märkligt. Och så i de här utvecklingssträckningarna då, så händer det olika saker. som blir det nya nåder med fortfarande samma intressenter. Nådpunkter alltså. Mm. Det är ju lite udda kanske. Men eh, det är inte planerat och ingen känner vad. Nej, så är det ju. X22 i alla fall kommit på det här med att Trump, Xi och Putin samarbetar. Men eh, vi har ju en till lirare på den här bilden. Just det, är då, Erdogan. Varför spelar han för roll då? Varför är inte han med i det här resonemanget redan? Men naturligtvis av den anledningen att det inte är mogen riktigt för det än. Och vad har vi sagt hela tiden ska komma att bli utvecklingen och vad ska hända med Nato? Kommer Nato finnas kvar i sin nuvarande form? No, kommer de inte göra. Kommer EU finnas kvar i sin nuvarande form? No. Det kommer de inte att göra. Kommer Israel? Nej, inte de heller. Nej. Kommer brittiska samvä... Nej, inte de heller. Nej. Nej nej, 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 nej. Men nu kommer man dit och får opinionen med sig längs resans gång? Hur gör man då egentligen? Mm. Och vad ska man med Recept Type Erdogan till? Ja, NATO vet om man ska med Recept Type Erdogan till. Det är alldeles säkert. Men eh, han är väl kanske inte så där våldsamt road eh, sen den dagen när CIA riggade en statskupp där alltså. Men hur var det där egentligen då? Den här statskuppen? Han klarar sig ju. Han blev ju var varnad av Ryssland i det här. Ja, och det började med att man sköt ner då ett ryskt bombplan i Syrien då. Mm. Det var konstigt det där. Det kanske var planerat ändå då? Alltihopa alltså? Ja... Och hur är det med den här liraren som bor i Langley där? Virginia. Ja. är det med honom? Han den här prästen? Fettula gulen. Hur är det med honom egentligen? Var inte det meningen att han skulle liksom... De har ju spritt ut en massa turkar över hela Europa som är med i de här Grå och såna här grejer och... De är kopplade då till det här muslimska brödraskap. Det är det satt ihop med den här khashoggi va? han som blev mördad där också. Ja, men Det var ju så ja. Mm. Men det är ingen som känner varandra, det är ingen som har planerat och det är ingenting som skulle leda till någonting längre bort som vi inte gick att se redan från början. För, vår, för vårt vidkommande har ju haft en fördel hela tiden, att vi har ju ganska enkelt kunnat räkna ut var det här ska landa någonstans. Så... Och det gör också att vi nu kan räkna ut att det måste ha pågått förhandlingar med den parten under väldigt lång tid. För att den här jävla teatern, folkbildningsprojektet, teatern om teatern, ska kunna äga rum. Det måste vara så. Det kan det inte vara på något annat vis. Och eh, som sagt, de här gamla oförrätterna kommer inte heller att passera. Det gör de inte. Det ska bli rätt. Så är det bara. Jaha, men det här med att sälja in det i USA då, då internt med liksom ett sekulariserat islam i det här. Ja, det, det måste nog bli en variant genom Fethullah Gülan i alla fall. Där då då. Och CIA får vi nog anse är lite i märket för att ha betett sig lite illa gentemot den amerikanska konstitutionen. Det kan vi väl säga. Eller? Ja. Och han klapper där alltså. Mm. Ja, ingen, vidare. ingen vidare. Kan de ha tänkt på det här? Jag vet inte. Det kan det nog vara. Eller så är det helt enkelt kan vi säga. Vi behöver inte hålla på. Och överförfrågiska här inte. Nej, men även om det är frågor som leder framåt i det här. Det gäller att väcka intresse. Inte tala om hur det är, för då är det liksom. Då kommer den här ovillkorliga. Källa på det, källa på det, källa på det. Ja, så bra liksom. Sen kan vi kriga om eh, validiteten på källan. Är det här en bra källa? Nej, nej, nej. Han, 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 han åkte så fortkörning. Precis, alltså kniv och sådana grejer. Mm. Och han har blivit, blivit kallad för det här av Expo. Okej. Okay. Mm. Och vägen ur det här är naturligtvis att riva alla sådana här kulisser de drar till med. Hela tiden, alltid. Och man har nu till exempel, man snackar ju om det här med rörlighet, fri rörlighet för AI. Ja, vad ska det vara bra för, tro? i den här digitaliserade världen. Jag var sig som ett samfund av internationellt mått som faktiskt har kontroll i det här? Att inte de här enskilda vinstmaximeringsintressena tillåts att få globalt fäste och på så sätt exploatera olika länders befolkningar. Kan det vara en lösning? Skulle det kunna vara det? Är det någon som har många andra lösningar som de sitter inne med och inte vill tala om? Ja, återgång till stenåldern är ju inte riktigt aktuellt, alltså pengar måste vi ha. Det finns en del sådana här grejer som är, och, och det handlar inte så mycket om, om så att säga, den djupa statens konstruerade ismer, för de är ju till för så att, säga, att partisera för att kunna härska genom söndring. Det, det tror jag faktiskt de flesta med så att säga, IQ och rumstemperaturen börjar förstå vid det här laget. Mm. Det är ju så. Men det är viljan det kommer an på också. Det är viljan, det är viljan, det är viljan. Mm. Och, och för att då så återkoppla till kära mamma så kan man ju säga så här att det, det finns ju en snudd på en viss briljans då. Ur en rad olika perspektiv, medan man, blir närmast mörkrädd när så att säga käften löper framför tanken i i en del andra sammanhang. alltså då, då är det ju liksom som det är. Och, och vi har ju alla det problemet till och från. alltså Det här med familjen, nära vänner eller före nära vänner som tenderar att bli rätt många när man börjar i den här branschen. Då då. Och, och det är ju liksom, ett eldfängt liv helt enkelt. alltså och, Men för de som är hyfsat nya i det här kan jag meddela att det är bra mycket lättare nu. Det var en riktigt jävla sten i åker att försöka plöja i början här. Det får man säga, verkligen. Och eh, det här är ju mycket speciellt och vi minns ju när vi återkopplar eller knyter tillbaka till den här ukrainska centralbanken. Då har vi en massa olika saker. Vi har Alfa Bank och vi har eh, en rad olika banker, inte minst en svensk bank, en Swedbank till och med. Va? Mm. I de här sammanhangen. Och eh, de blev ju anmälda, Swedbank, då av Will Browder. Och man kan väl säga så här, det, det måste nog ha varit lite grann så här, den här donnan nu, som har ägnat sig åt lite ohemula affärer. Det, det, grunden är väl så där att hon, eh, ja, hon var väl inte så där samvetsgrann från början och då fick hon den här fina tjänsten då om man ska då se ett gängse modus operandi, hur man hanterar en sån här grej nu om man ska motverka det här. Då går det ju till så här att de får ju det här jobbet så väntar man ju till hon så att säga prövar vingarna första gången. Och, och när hon har gjort det klart då så säger det, det får gå helt enkelt. Ja och då kontaktar man vederbörden och säger så här du, vi håller på med en liten teateruppsättning här. Vi tänkte du skulle ha en Visserligen tillbaka, drag en roll initialt men på slutet kommer du att synas. Liksom. Och, och, men mot att du så att säga ställer upp på det så är det möjligt faktiskt att amerikanska justitiedepartementet och amerikanska utrikesdepartementet och amerikanska underrättelsetjänsterna, de rensade delarna faktiskt kan ha ett visst överseende med det här då. då förutsatt att du uppfyller de här kraven då. Mm. Något som till exempel Eriksson inte lyckades göra då. Men det var ju beräknat och överenskommet redan innan att de inte skulle göra det och att de för alltid skulle stanna i det hängnet i alla fall utåt sett. Ja, och eller inåt sett menar jag. Mm. Och eh, han måste ju, Bill Browder blev ju den som anmälde Swedbank för den här penningtvätten och Bill Browder med den här Hermitage Foundation då, det är ju en riktig skojare. Och det här med Magnitsky akt och det var ju hans revisor, inte någon jävla advokat. va? Och, och ja, Det handlar om ekonomisk brottslighet. Man plundrade i den här oligarksvängen som blev då efter murens fall. Då. Och Browder är en riktig bandit då. Och lyckades få med sig sina vänner då, som tyckte det var bra med de oligarkerna som plundrade forna Sovjetunionen då. På de här små äventyrligheterna då. Och Det ser väl mest ut som att Browder blev känslostyrd då när han fattade vad som skulle komma. för... Han måste ju någonstans ha sett då att den här donnan blev chef för tillsynen på den ukrainska centralbanken. Han måste ju liksom ha anat det där och visste ju också, såg ju också vilka affärer som gjordes. Och han visste liksom att det var saker i görningen. Mm. Att det fanns krafter. Och ja, det läcker ju naturligtvis som alltid. Mm. Och det måste väl ha varit så här som det ser ut att Bill Browder, han, ja, han anmälde Swedbank och, och han måste ju ha begripit att många skulle undra hur i helvete den här anmälan kom sig alltså. Och, och så, så. Mm. Så vips så blev man erbjuden ett litet eh, samarbete, precis som hon blev i det här alltså. Mm. Så är det. Mycket troligt att det ser ut i den änden. Och det kan ju vara spännande, för när centralbanken är, som ska vara tillsynsmyndighet i det här landet och ägnar sig åt den här typen av verksamhet, penningtvätt, då är ju liksom den övergränsen den är ju vad den är. Och det enda som är riktigt bra i det här då, eller det som är riktigt bra, det är som det går i land på, det är ju det att det här handlar om dollarvaluta i väldigt stor omfattning. Och Då är det så att då är det SEC som finns med här. Och Då finns amerikanska skattemyndigheten hack i Och Då gäller amerikansk strafflagstiftning i det här. Ja, och det är ju lite sådär. Jaha, nästa då, då är en från bladet som har snappat upp då. Och Vi kan väl bara skrika så här, nej, Ljungqvist alltså. Ja, vad ska vi säga? Det internationella dopingkontrollerna och antidopingsarbetet lider av allvarliga brister, detta enligt granskning som Ekot och Radiosporten gjort. Hur det kommer sig alltså att de väljer att börja kritisera de här instanserna då som håller på med det här. Det var ju väldigt speciellt det i med laboratoriet då, och Mats Galer då på 90-talet och... Ja, Christer Palin då, RFs jurist och... Det luktar lång väg om alla de här. Alltså, det var så jävla mycket speciellt helt enkelt. Alltså, skenheliga var väl bara förnamnet skulle man kunna säga i de här delarna och det visar sig nu att eh, även då ska ni se, då kan man ju snacka om att de skrek foliehatt eller idiot åt en, liksom, för man påstå att det här är ju helt oseriöst liksom. och, och, och fast man kunde säga, men Arne har ju uppfunnit det här med, med att eh, ja, och simmar och sådär här, jag, jag ligger på amerikanska universitet av en anledning. Och, och den har med då den amerikanska grundlagen att göra. Så. Mm. Då, de svenska rekorden sattes mycket riktigt på amerikanska universitetsmästerskap. Av någon jävla anledning. Mm. Ja. Och återigen alltså, det är fan märkligt det där med att människor inte ska få bestämma om de stoppar i sig själva. Det mm. är jävla tjat om frivilligheten när det gäller vaccin. Mm. Varför? Ja, det kommer bli oerhört svårt att få i land en rättslig process så länge frivilligheten finns med som parameter i den här ekvationen. Det kan vi säga på en gång. Österrike gör ju det här lite annorlunda, men de har ju så att säga ett arv av att göra dåliga befolkningsmässiga val. Så. Mm. Ja, kan man ju säga faktiskt. Jaha. Och eh, i Kanada, som är en gammal kronkoloni, som lyder under brittiska kronans fögderi i många avseenden. Där börjar det koka. Och det måste ju vara så, därför de här kronkolonierna då har extra stora restriktioner, extra svåra förhållanden. Och man kan säga så här, ju hårdare Sverigekopplingen sitter, eller Sverige i investormeningen alltså, sitter. Desto mer drakoniska tycks de här åtgärderna bli av någon anledning. Det verkar precis som att eh, järntvätten är speciell i de här länderna. Av befolkningen alltså. Befolkningarnas mindset i respektive land är speciellt. Sen är det ju inte samma i alla de här då. De här. Konstigt det där. Konstigt som fan alltså. Eller inte alls konstigt då. Nej, det är ju inte det. Det är inte ett skit konstigt. Det är helt givet. Och som sagt, man tänker inte från i Kanadas sida, eller från Kanadas sida i alla fall i någon del, några delar av Kanada, så tänker man inte gå med på det här med tvångsmässig vaccinering. Det har ju så att säga vaknat. Och Om man tänker sig att den här typen av vulgäråtgärder, eller vad vi ska kalla det för, mm. återspeglar befolkningens mindset, alltså. Kan vi gissa på att man såg till rätt ordentligt att i Indien, speciellt. Mm. Jag fick det nog bli stenar och träd och vatten. Som skulle göra uppror i så fall för befolkningen. Den dög inte mycket till. Det har man sett till sen länge. Överhetsskygga. Det päser som fan. När föremålet för diskussionen är inte är närvarande. Men om föremålet kommer in i rummet inom i kommunikativt avstånd. Då är det bara... Mm. Svensken knyter handen. Mm. Ja, den han har uppe i arslet alltså. Ja, typ. I byxfickan var det i alla fall för det numera med OBQT, det är i arslet, men det hör inte dit. Jaha, i USA konstaterar vi då att halsigabbar började dyka upp igen. Ja, faktiskt. Det där är speciellt. Vi har ju i evigheter då pratat om att det måste finnas en roll där på något vis. Och sen har vi ju lagt lite olika förslag på vad det skulle kunna bli. Men, men det har inte visat sig riktigt. Och, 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 men nu verkar det som att det klivs på lite grann där. Alltså hon börjar ju med att vara hos Joe Rogan där. Det var ju väldigt bra liksom podd det där. Mm. Och sen lyfts Joe Rogan. Och nu är ju medvind för Talsi direkt alltså. Så är det ju naturligtvis. Alla som håller med Joe Rogan håller med Talsi. Egentligen. Mm, så är det ju. Hon vet och hon kan föra sig. Det är speciellt. Det är mycket speciellt det här. Och hon säger så här, jag får en... Eller rättare sagt, att vi kan börja så här istället. Att kalla sig vaken börjar bli lika intellektuellt dött som covidiotin. Och, och det är ju lite grann så där, att springa runt och köra demos på gatorna. Utan att egentligen ha någon som helst förståelse för vad det är som utgör problemet. Det, det man kan säga som är, att det är positivt med det, det är att man, man, folk manifesterar det där. Men sen är det ju frågan om, om det kanske är lite grann som det här med, med de här olika bidragsskalorna. Liksom så här. Man, man skänker pengar till Rädda Barnen, Gröna Korset och, och ja, Bruna Bandet och vad fan det är för någonting. Liksom. Mm. Ja, och sen är det bra liksom, då har man ju gjort sitt. de har man ju dövat samvetet. Har man sprungit på en demo kanske där och skränat liksom frihet åt folket och, och, och så där krossar det ena och krossar det andra. Det har man gjort i alla tider. Vad har det lett till egentligen det där? Det har inte lett till så jävla mycket kanske. Nej. Om och, och vi har ju blivit återkommande anfört i något enstaka tillfälle då, idag till exempel eller något annat tillfälle, alla tillfällen, så har vi an anfört då lite grann, hur, när kan, på vilka grunder kan samhället förändras egentligen, en bestående förändring? Så, ja det är genom att individen förändras, som utgör samhället, individerna är tillsammans som utgör samhället. Det är deras samhällelighet då, som förändras när individerna förändras. Mm. Och förhoppningsvis i rätt riktning, för det är ju den riktningen som förändringen kommer, som har vidtagits då i det här. Och det är ju lite värt att notera nu. Och att springa runt där och ja, med hög röst och, och skrika och ha sig, det, det är ju inte liksom särskilt utvecklande egentligen. Men visst, det är ett anslag alltså, men det är inte så mycket mer än ett anslag heller. Alltså. Men vi återkommer till det där. Och ja, att med tålamod föra argument i sak, kommer alltid verkar för ledning till vidare ledning. Ja, precis. Och det är också så att det handlar ju om någonstans att väcka intresset. Alltså, och intresset i sig är ju så att det kommer, handlar om att väcka frågor som folk vill ha svar på. Det handlar inte om att ge dem de här svaren, det handlar om att väcka fler frågor som de också vill ha svar på. Till att de själva börjar ta reda på hur saker och ting förhåller sig i förhållande till verkligheten. Det är vägen framåt i det här och det måste man komma ihåg nu. Alltså, det går inte att tro då liksom att det går att, att, gå att skräna fram det här. Har man ingen aning om vad det handlar om, ja då är det ju så liksom. Men som sagt, vi behöver inte några hundra procent. Vi behöver inte 50 procent heller. Vi behöver 20 procent. De andra kommer följa med. Om de hela tiden möts av sakligt grundande argument. Ja, vad ska de göra? Säga nej, det duger inte. Jag tror att jorden är marshmallow, en marshmallow, eller vad fan ska de säga? Det går inte, det duger alltså inte. Jaha, Dalsi säger så här. Hon får en känsla av att några människor använder Jorogans COVID intervju covidintervju som en pretext för att tysta hans röst. Då, ja, därför att han är in, ingen sån här vaken typ då, på det viset. Mm. Vaken eller tredje gradens vaken kanske, eller dimensionsvaken eller ja, ja. Och de här budbärarna för den här vakenheten då försöker då naturligtvis att tysta röster då som inte håller med deras röster. Mm. Och då blir det smutskastningsargument alltså. Och, och det kan ju till och med vara så att man vaknar. Ja, men han har ju varit liksom i Expo. Ja. ja, och han har gjort det och så vidare så här. Mm. Så kan det vara. Och vem vet, det kanske är riggat faktiskt för att de ska göra så. Till och med. Vi vet ju inte det. Jaha, och, ja. och varför gör de så här? Det är ju därför att de har ju ingenting att säga, som vi sa här för en stund sedan. De har ju ingenting att komma med egentligen. Utan det är ju till och med lite skämsigt skulle jag säga, så är det lite tråkigt tycker jag faktiskt att det är. N när man börjar liksom sitta och diskutera olika tekniska detaljer kring den här typen av verksamhet. så alltså sitta och hålla på med, göra sådana här sändningar eller poddar eller sådär. Det är ju liksom, när det är överordnat sakinnehållet och sakinnehållet aldrig berörs i den meningen till sin grund. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det faktiskt på det viset. Jag tycker det är beklagligt alltså. Så Och jag uppmanar verkligen alla som driver det så jag, temat att faktiskt tänka om lite här nu alltså. Det där gynnar ingen. Nej, det är inte det mängden människor som sitter och tycker att nu kommer det fler dimensioner och hej och här. Ja. Mm. här. Det är nog inte riktigt det alltså. Det vore jävla surt om det inte kom några dimensioner då i så fall, får man säga. Jag tror vi koncentrerar oss på det vi faktiskt ser framför oss och kan titta på och lägger ihop det. Vi korstabulerar lite, bildar mönster. Det är lite bra, kanske. Ja. Hur förhåller det sig här till varandra? Och ja, när det kommer till, till skolväsendet och utbildningen. Det är en stor och tung faktor när det gäller den här formateringsbiten då av människor i allmänhet, globalt och i Sverige i synnerhet naturligtvis. då Den svenska skolan alltså. Och vi har väl, så att säga, ja, vad ska vi säga egentligen då? Vi har ju tagit upp det här någon gång kanske. Och en skola för alla, eller hur var det nu egentligen? Men käpphästarna kommer alltså på löpande band nu. Och lite som en milstolpe då, för det här är en av våra allra äldsta då. Och ja, man får ju lite känsla av att det håller på att vända då i det här. Det, det är uppenbart alltså. Och det är tung kritik som kommer då på SVT och skolan driver fram ADHD-diagnoser. Mm. Ja. Tänka sig, de gör det. Ja. Det, det verkar... Och hur kommer det sig att de gör det då? Finns det något incitament för dem att göra så här? Eller är det bara någonting de gör lite i största allmänhet? Eller? eller finns det någon liksom... Något syfte bakom det här? Är det, är det ele för elevens bästa man gör det här? Det må vara så att det finns människor som faktiskt tror det. Absolut, det tror jag det finns. Men, men i, till syvende och sist i bakändan på det här så finns det någonting annat. Det får man också ha klart först. Det finns vinstmaximeringsintressen bakom det här. Och man säger så att Samhällets eller vinstmaximeringsintresse det är ju en allt mer medvetet medveten befolkning. Det kan man hålla med om. De flesta i alla fall. Ja, och vad, hur blir det här då, då? Att stoppa i ungarna Ritalin, liksom, är det någonting som... Vad gör det egentligen? Det här. Vad kommer den här rastlösheten av? Den här otryggheten? Vad är det för någonting i botten? Är det en omgivning med tillräcklig eller tillräckligt djup och bredd på självbetraktelsen och som utstrålar ett sånt lugn att ungen blir rastlös. Eller? Mm. Lite som narkotikapolitiken där. Jeppe super. ingen fråga varför Jeppe är. Nej. Mm. Vem är det egentligen som håller på med sådana här diagnoser? Vad är det för typer? Och, och ta fram kriterierna för sånt här. Vad kan det vara för någon? Det är ju liksom en, lite grann som, ja i narkotikapolitiken så är det ju då Carnegie-institutet i allmänhet då, och Jonas Sartelius i synnerhet som har svarat för de här farlighetsbedömningarna som styr prissättningen på narkotikan då, som det är straff på följden som ofta är vägledande för prisbildningen alltså. Mm. Det, så det, det kan man ju säga är lite olyckligt. Det blir inte mindre olyckligt om man ser till vem Jonas Sartelius anställde på ett tidigt stadium. Mm. Att Carnegie figurerar i en miljon andra sammanhang av mindre smickrande moralisk karaktär kan vi kanske lämna därhen Men i alla fall, han anställde någon. Det var ingen annan än Nils Beijerot han anställde. Ni, Nils Bejerot är som svenska narkotikapolitikens fader, säger man då, i det här. Mm. Ja, det var ju konstigt det här. Han visste ju lite om mindset och såna här grejer, i alla fall, trots allt. Det var alldeles säkert. Han myntade ett begrepp syndromet ja just det. Det han ja. Ja, han har kanske någon nätterlägg som håller på med sådana här diagnoser i något sammanhang. Vem vet? Ni kan väl googla lite på det där tycker jag och se vad ni hittar helt enkelt. Jaha, och allt fler söker hjälp för börsmissbruk. Jaha, det kan man säga och det är Sveriges Radio. Ja... Ja, men egentligen alltså. Är det bara misspel det där alltså? Det är någon form av fiktiva värden, ungefär som att spela på kasino egentligen. Alltså, det produceras ju inte, ja, varken mer eller mindre på det ena eller andra stället. Och komma här och snacka om substansvärden i P-tal och sådana här grejer. Det är ju liksom inte läge om man säger som så längre. Det var, ja, det var på... <laughs> Det var länge sedan då kan vi säga i alla fall. Ja, det är lite udda kanske. Jaha, och sen har vi en annan sån här kulissbildningsprofet då. Den här Johan Rockström alltså. Han är glad nu, så. han undrar varför alla svenskar är inte är lika glada över höjda priser på bensin och diesel. Och ja, det kan man ju verkligen undra faktiskt. och Han är mycket förvånad över det politiska motståndet i Sverige mot höjda bränslepriser. och Här har vi ett riksdagsbeslut alltså om att vi ska minska bensin och diesel med 70 procent på åtta år. Då är politiker plötsligt inte beredda på att ställa upp på att bränslepriserna ökar. Ja, jag vet inte exakt, men, men det blir lite svårt för den här politiska kulissen om alla hatar de åtgärder som politikerna inför. Det, det blir ju konstigt. Men, men vi kan ju liksom inte se några sådana här storartade aktioner från någon politisk part i horhuset, alltså. Det kan vi inte se. Nej. Det tror jag inte vi ska släcka oss till. Så det där är ju lite lattjo, alltså. Hur, hur fan är det här egentligen? Vi, varför ingen politiker, stä, politiker ställer sig upp och skriker vi ska höja det här så in i helvete så ingen jävel köper någonting längre någonstans. Ja, lite självbevarelsedrift kanske, eller lite för hög plånboksstyrning, kanske, jag vet? Ja, ja. Om det nu var som Rockström säger, vilket vi då kanske ska ta med 16 gru gruvor salt då. Och eh, det är självklart att de måste öka i alla fall, de måste öka ännu mer de här priserna alltså, för att vi verkligen ska få marknaden att svara. Och eh, det är ju liksom på något vis så att han säger ju rakt ut, det är politikerna som höjer det här. Och Det är ganska enkelt att göra analogin och titta då liksom på oljeprisutvecklingen till exempel. Och Så tar man då någon högpunkt, då, när den nu är över 150 dollar fatet. Och vad kostar dieseln då? då? Den kostar en tredjedel mot vad den kostar idag. Typ alltså. Hur kommer det här sig egentligen? Vad är det där för någonting? Man kan ju försvara det med att säga så här, att i takt med materialekonomin realekonomin krymper så minskar ju skatteunderlaget helt klart. Mm. Och någonstans måste pengarna tas in för att det här inte ska gå på näsan direkt. Så är det också. Men det här måste spelas ut i en viss ordning och Rockström, han får finnas i att stå här nu och säga som han gör. En riktig jävla spefågel blev det av honom helt enkelt. Det är lite lattjo. Ja, vi måste börja skala upp omställningen. Varenda bensinstation i det här landet ska ju bli en elladdningsenhet och var fan elen ska komma ifrån då? Det talar han inte så mycket om kanske. Det kan inte vara vindkraft i alla fall. Det tror jag alla måste vara eniga om i det här laget alltså. Mm. Ja, det är märkligt det här. Kan det vara planerat? Även för Sverige? Eller? Kanske i synnerhet för Sverige. Hm. Det här med AI alltså, det är konstigt. Det är konstigt att man fick så bråttom med det här från den västersida. Det räckte inte. Det räckte inte. De må var var hur mäktiga som helst. Men jordens sammanlagda befolkning, eller jordens ledande nationers sammanlagda befolkning och politiska ledning har bestämt annorlunda. Det står ett paradigmskifte för dörren. Det skriver man till och med i Svenska Dagbladet. Man beskriver inte hur. Det gör man inte. Man flaggar för att det kommer förändringar. Det gör man. Och det kommer att komma förändringar. Precis som jag har sagt. Det är en fantastisk tid. Och jag uppmanar alla att Ta vara på den på bästa sätt nu. Den kommer aldrig tillbaka, någonsin. Tänk på att det kan vara skönt att tänka tillbaka på den här brytningstiden och att man faktiskt gjorde sitt bästa för att medverka i den förändring som kom. Mm. Sluta lev i självbedrägeri. Det är bättre. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Lycka till Rockström är väl en bra grej och ja, Greta är ju lite på hugget när hon blev nominerad här men det kommer vi tillbaka till också. <hör> ja... Det här är ju speciellt, må man säga, och det här med frihetsrörelsen, den växte och samlade rekordmånga till demonstration mot covidpass. Två veckor senare, när rörelsen växer som mest, tar man beslutet att lägga ner då. Man säger att det här håller på att bli infiltrerat då och och det här efter man har bett om pengar från godtrogna medborgare för att betala för viten som inte existerar ännu, alltså, det har uppstått och inte ens kanske säkert kommer att existera. Det är ju lite speciellt kanske. Och, och så jävla mycket upplysning tror jag inte det bedrevs i den där sammanhanget. Däremot så framgick det väl med ganska så stor tydlighet att det var liksom Ja, det var en del partybåtar och det var liksom en jävla massa diskussioner och debatter om vad egentligen för verksamhet som bedrevs alltså. Det, det kan man ju säga. Det är ju lite eljest sådär. Mm. Men, men som sagt, det, det är helt upp till människor vad de gör själva, det, är, det får de stå för helt enkelt. Men det, det man kan säga, att om man ska utge sig för att vara någonting annat än sådana här vaken då bör man ju också försöka adressera fundamenta i sak. Det är ju viktigt, det är ju det människor måste förstå. Och det är när det har gått så långt som det har gjort nu, att man skickar upp Cervenka och det här gänget, i TV och han får sitta och säga det viktiga är att människor förstår vad pengar är för någonting och hur de skapas. Och så glömmer han då liksom det här med och vilka effekter det får med sig. Och, och det, det må ju vara så, för det kan räcka så, så länge. Jag ska inte sitta och liksom mässa för att man måste dra det här med skuldsättningar eller skuldmättnad nu direkt. Alltså det, det, får man ju ta efter hand. Men, men, men redan där att de faktiskt skapar pengar ur ingenting, XNil alltså, och så vidare. Och där får Cecilia Skingsley sitta och försvara sig också, men jag kommer tillbaka till den där också. Ja, det är lite udda faktiskt. Jaha, och i Fulton County i USA, vi hoppar lite där för det är ändå samma sak. Så vi har ju sagt det att det kommer ju bli någonting gällande Joe Bidens Förhavanden. och det sannolika ser väl ut att vara att det blir någon form av det här 25 tillägget tror jag det är. Då, som har med hans mentala tillstånd att göra. Det, det, är som en, ja, det går inte att kritisera då på det sättet alltså. Och, och sen, men då måste man ju ha någon uppsättning där och det är som jag har sagt, det är ju trevligt om det inte behöver gå till någon form av militärverksamhet, alltså. För det kommer ju bli naturligtvis en frånstötningseffekt på det och det kommer gapas som militärkupp, alltså. Det är ingenting som gynnar någon i de här sammanhangen nu. Och, och det kanske är rent av mer lämpligt att då, ja, så att säga, den, hans administration, eller de man ska kalla det för, residentadministrationen, ska fortsätta ett tag till, för man ska liksom, ja, spela ut alla de här sekvenserna för att få rätt opinionsbildningsmässiga effekter globalt. Det kan ju vara så. Man måste kanske spela upp det här kortet med kinesisk militärverksamhet till sin ja, yttersta potens. För att människor ska förstå den faktiska och verkliga innebörden av atomvapnet. Mm. Vilket i sin tur, med närmast kuslig säkerhet, ser ut att leda till att synen på kärnkraft kommer att förändras dramatiskt. Kan det vara tänkt så? Man vet ju inte. Och då är ju energifrågan inte lika aktuell. Nej. Och bilavgaserna är ju trots allt ingen jättebov i miljösammanhang, faktiskt. Mm. Ja, man får väl tänka efter lite där, efterhand. Jaha, och eh, biskopen i Visby sparkas. Det är en väderleksrapport som heter duga för Sverige. Det handlar om klimatet. Mm. Det mentala klimatet i landet. Kyrkans roll. Jag har inte pratat med mödernat sen dess, men jag är helt säker på att hon flinar glatt. Ja. Och, och ja. Han är alltså vänsterknäckt rätt ordentligt, den här. Och att vi får veta det, så att säga, det beror väl förmodligen på att det finns annat som vi inte får veta. Så, kan vi kanske säga. En olycka kommer ju sällan ensam, som bekant. Och det här är mycket originellt, det händer inte alltså sådär när, och biskopen en viss stift Thomas Pettersson mister sin befattning, han blir någonting som heter, och det här är ett uttryck som jag har hört sedan jag var i tonåren alltså. Då brukar det låta såhär, den jäveln måste avkragas. Ja, och det är aldrig, jag, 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 sen så kan vi säga att några, det decennier senare. Det där jävla avkragen, det verkar vara vanligt med det alltså. Men faktum är väl det här alltså att... Ja, nej men hon fick ju rätt ändå då. Nu, nu tog man fram den här metoden helt enkelt för att stämma i bäcken alltså. Mm. Och kyrkan är en mycket märklig faktor i egendomsfördelningshänseende i det här landet. Det ska man också ha klart för sig nu. Det är mycket speciellt helt enkelt. Mm. Ja, vatten är ett farligt gift som omger Visby Det var Hansan där va? Så var det vikingar och sådana här grejer. Ja, mm. så var det en annan grej också förresten. Skut alltså. Mm. Svenska kyrkan i utlandet. Mm. Den där jävla organisationen ja. Mm. De där verksamheterna, är de egentligen de är granskade hårt, eller? För Visby stift är ju faktiskt... Eh, om vi säger som så här, den har hand om Skut, alltså svenska kyrkan och utlandet. Det, det, skut ligger under Visby stift. Det är konstigt? Vattentvåligt ja. ja. Konstigt det där. Mm. Men, men så mycket måste man väl ändå konstatera att i Visby stift med ansvar för Svenska kyrkan utomlands. Är det jättesmart då att ha en biskop som vänsterknäcker flagrant under lång tid? Man skulle nästan kunna säga att känns inte det lite som en förutsättning för att man ska kunna hålla på i Skut utomlands? Så fanstyget håller sig på mattan. Eller? Kan de här skutgrejerna, kan de användas för annat? Alltså, i, ja, vem vet? Samlar de in pengar? Ja, det gör de. Det gör. Så, det gör de. Och de samlar ju rätt mycket, så att säga mecenater då, skulle vi säga. Eller välgörare, kanske? Ja, ja. Det gör de också, ja. Ja, mm. ja, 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 ja. Kan någon ha tänkt på det här? Kanske. Ja, kanske det, kanske. Kanske det, kanske. Mm. Mm, ja, det är lite udda, får man nog säga, i de här sammanhangen. Och eh, ja, Dinesh eh, de Sosa, som arbetar tillsammans med Catherine Engelbrecht från True, True the Vote, har precis släppt en trailer till den här nyaste filmen 2000 mulor, då, eller åsnor kanske, ja, som Film berättar exakt hur presidentvalet 2020 blev riggat och stulet enligt filmskapen. Och där har man en massa övervakningsfilmer. alltså. Autentiska övervakningsfilmer. Det ser ju inte bra ut. alltså. Och de här amerikanska utlandskontingenterna, alltså de militära. Deras valsedlar skickades ut i en storlek och kom tillbaka i en annan. De kanske tvättar dem. Man brukar ju gör, pläga göra det med svarta saker Ja, Ja, skämt att säga. Men, ah, skämt åsido. <laughs> men, men det var inte 10 000 stycken då, visst, i, i, ja, om det var Virginia eller vad det ja, var. Så det vart ju inget allvar. Då behöver man inte granska dem. Då. <laughs> För det var bara 999 eller så där. Alltså. Mm. Ah, ja, men han vann ju med 10 000 i alla fall, så det var ju bra. Uh -huh. <laughs> Fantastiskt helt enkelt, fantastiskt. Men är det inte lite roligt här nu? Det kan man faktiskt tycka. Jaha, och eh, ja, Frihetsrörelsen arrangerade demonstrationer, hyrde partybåtar och eh, ja, anordnade antivaxfester och de har alltså bestämt sig för att stänga ner sin verksamhet. Och så har jag sett att det kommer någon ny då, men det vet jag inte. Det är väl kanske så att det är något som ska ledas till slakt, jag vet inte. Men hur som helst så är det ju anslaget nu i människor som räknas. Och då gäller det ju att fånga upp det här. det ligger ju på er nu. Den här är ju så att säga ledig. Och jag kan väl i någon akt och mening kanske säga, ha hållit på så där en stund. Det har ju funnits ett gäng sådana här alternativstrukturer då som jag har då närmat mig på olika sätt. Och det har märkligt nog slutat på samma sätt hela tiden. Och, och ju mer man närmar sig det så fortare går det. Sådär då, om man säger som så. Alltså folk är inte så dumma så de inte fattar det här att det är bättre att adressera problemen i sak. För det är därför de är med i den där verksamheten. Fast den där verksamheten ägnar ju inte åt att upplysa om fundamenta i sak. Det gör de ju inte. Och, och liksom breddar den vägen. Nej. Så det blir ju lite vad det blir. Så det handlar ju mycket om att, att beskriva och identifiera, kvantifiera, olika förhållanden i verkligheten för människor. Så de ser och förstår, så att de får en bild, skapa optik. Så att de själva kan sätta ord på situationen som sådan. Så att Bilden blir självklar. Den blir talande, helt enkelt. Det är vår uppgift nu. Ledning till vidare ledning och upplysning. Precis så. Som ett fiskstim. Ja, ja, det är bra. Och eh, som sagt, det är gjort det som är gjort och eh, vi kan absolut inte klaga på något sätt i det här. Det är fantastiskt. Det går så bra det någonsin går att begära faktiskt. Och sen så har vi då i väder då som sagt det är något vi har här i landet, trots att vi har sån klimatkris, så har vi fortfarande väder, vi får vara tacksamma för det. Sundan bjöd på stormvindar blandat med soligt och vackert väder och den skönhet naturen har i sin makt att skapa. Storm, en destruktiv kraft med förmåga att rasera och ödelägga, men stormen blottade med svagheter i strukturer de tafatta försöken av egennyttiga hantverkare, byggmästare och hos överordnade beställer att skyndsamt laga skylla över och över tidigare strukturella skador på fasader och på bärande partier och i vissa fall ända ner till själva grundstommen. Har man sett? En storm kan vara starten på en förändring för gott, till det bättre och det mer hållbara. Om bara vi som individer i ett samhälle kan enas om att analysera och stärka upp grunden. Ja. Samt de bärande partier som tryggt och stadigt ska vila ovanpå i samspel för att säkerställa ett bygge med kvalitet rustat för att hålla under lång tid framöver. Så länge samhället med dess individer ser till att förstå vikten av underhåll. Vilken storm det blir det här. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Och eh, ja, som vanligt så, ni vet ju att jag är avstängd. Det är ofta jag är det nu för tiden och eh, den här avstängningen går ju ut då, alltså i när februari tar slut ungefär då. Och då kommer ju faktiskt något intressant här och, och det måste man ju säga är tajmat igen alltså. Och plus minus tio dagar sägs det vara då lite sådär. Men ja, och då ska den här då Truth Social då sjösättas och så vidare. Och, och då får man väl återigen tänka sig då att det här är ju koordinerat på något sätt för att motverka den djupa staten. Och då vore det väl mera liksom lämpligt om man vill ha lite traction alltså lite momentum. Alltså Än ja. att ha någonting att säga som liksom ingen jävel kan Gör någonting åt alltså. Det går inte att censurera den där plattformen märkligt nog fast inom ramen för telekominfrastrukturen. Men å andra sidan så säger ju faktiskt, man säger ju öppet från det amerikanska justitiedepartementet att Ericsson har ju brutit mot det här avtalet man hade då. så det, man får nog finnas och vara lite under, så att säga, inte så mycket morot med piskar. då, så att säga. i alla fall utåt sett. Så vad som överenskommits bakom det vet inte vi faktiskt, men ja, vi kan väl ana och räkna ut saker, men, men det behöver vi inte ta nu. Så, men det kommer att bli bra. Det kommer att bli bra. Och eh, ja, när man börjar med det här Truth Social då. då vore det inte fint om Durham helt enkelt alltså börja vräka på eller trycka på i det här. Och vad ska mainstream media säga då? Ja uh. Att Rachel Maddow väljer Ben Stiller och påstår att ska göra film med honom. Det kan vi säga så här. Mm, det säger någonting. <laughs> det säger någonting. Om TV4. Mm, och Expressen. Som är strategisk partner med CNN. Mm. Är inte det fantastiskt så säg? Hur det kan bli, hur det kan bli? Ja, och eh, jaha, det är naturligtvis eh, så att det är problem med tillgången på bränsle, fordonsbränsle i Tyskland efter en cyberattack. Ja. Men som sagt, att stänga ner nätet, det verkar liksom inte så där lätt om man har amerikanska justitiedepartementet ovanpå. Det verkar svårt faktiskt. Och som sagt, det här med nödsändningarna, det verkar ju liksom... Ja, det verkar överspelat nu helt enkelt. Det, det, det kan naturligtvis behöva bli så, men det verkar ändå inte som att det, det verkar kunna gå mer civiliserat ordnat till det här i den meningen. Ja, så är det. Ja, krav på historiekunskap tas bort från polisutbildningen och naturligtvis om man inte vet vad man har varit så vet man inte vad man är. Så är det också. Mm. <laughs> Men har man inte uppfattning om någonting tidigare, då har man inte så mycket uppfattning om någonting heller. Nej. Och, och då är ju frågan här, om ni tar upp den här då, då i, i, liksom, vad, vad ska det väcka för opinionsbildningsmässiga effekter? Ja, man kan säga så här, det höjer ju inte anseendet på poliser i allmänhet alltså. Och, och de poliser som faktiskt ändå har kanske läst historia på gymnasiet och sådana grejer, de, eller ja, högstadie i alla fall, ja de, ja, vad tycker de om det här? Då? Men hur är det med den där kåren då? Hörs det mycket från den kåren om att, det är det mycket poliser som uttalar sig om covid? Är det mycket aktivitet på nätet från poliser? Så, det finns poliser som är aktiva på nätet. Alltså, det finns de som är lite busiga och så finns det de som är där på uppdrag. Mm. Är det där någonting att ha liksom då egentligen? Det handlar om det svenska rättssystemet, till exempel. Är det någonting som har bäring på det där kanske? Någonting polisiärt? Ja, man vet ju inte. Det har inte blivit så bra i alla fall på slutet. Så mycket kan vi säga. Jaha, och eh, Norge tar bort majoriteten av restriktionerna och det görs det lite väsen av. Sådär. Sverige blir sist då att göra det. Här i Skandinavien. Vad säger det för någonting då? Och det här blir alltså, ja, det är plus minus tio dagar då. då. Ja, två veckor från nu då ungefär och sen plus minus tio dagar sägs det ju. Verkar kunna bli riktigt händelserikt. Riktigt, riktigt händelserikt. Faktiskt. Det är mycket, mycket speciellt. Spännande, spännande. Aftonbladet skriver hävrestriktionerna. Hallen Hallengren handlar om Ojsan på skojsan då. Och ja, han måste sjunga en annan tonart helt plötsligt. Ja. För det som vi sa förra gången i det här alltså. Det är också så man må ju vara hur smart som helst att räkna ut hur mycket olika, ja, om man, antingen man håller på med chefstillsättningar på Polishögskolan eller om man är, ja, diplomat eller vad man har pysslat med liksom i, i olika sammanhang och räkna ut. Var, i svenska kyrkan i utlandet är ju liksom rena gangsterverksamheten mer eller mindre alltså. Ja, och, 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 och så där. Mm. Men, eh, Ja, som sagt, det är ju inte i alla lägen det där hänger med riktigt alltså. Faktiskt. Det är ju inte det. Det fastnar ofta. Och äldre människor har alltså inte så lätt att byta känslogrundande värderingar. Det har fäst för mycket helt enkelt. Och det får man också ha överseende med. Man får ta det med lämpor helt enkelt. Så. Därmed är det inte sagt att det är något som är omöjligt att, eller att gamla människor inte kan. Alltså det är inte det som sägs här nu. Utan vi får faktiskt ta hänsyn till det också och vi måste faktiskt ha med oss dem i en tillräckligt Man får ju ta med de valda delar som inte går att undvika helt enkelt. Och så säga förklara den sakliga grund som det här råder. Så. Och som sagt, pengar är ju alltid ett populärt ämne i de generationerna, så är det ju. Jaha, det är bra optik när Greta Thunberg blir nominerad till Nobels fredspris. Det, det kan vi ju säga, det behöver vi inte göra så mycket tydligare än så kanske. Det är sagt med det. Faktiskt, det säger någonting och det ger en optik som säger någonting om värde på Nobelpriset. Alltså, är det seriöst? Det är fjärde gången hon nominerar, helt enkelt. Vilka insatser. Vi måste, ja, dö själva och Ja, ta bort klimatet, för att, eller ta bort miljön för att rädda klimatet. Så mm. och det går säkert människor med på jättegärna helt enkelt. Jaha, militären i Myanmar möter oväntat motstånd från unga. och Ja, jag vet inte, det verkar vara de här färgrevolutionära tendenserna igen. Alltså vem är det som det instigerar? Vem är det som finansierar? Vad, vad har de för telekominfrastruktur infrastruktur i Myanmar till exempel? Vad, vad är det här för någonting egentligen? Har de, ja, vad har de för röstningsmaskiner? Där. Mm. Och Nobelpris, det hade hon också på cvt alltså. Men hon fick ju ett, alltså Greta kanske. Men det skulle ju vara lite tjusigt om Greta, Greta kunde få det som avslutning på det här statsinstitutionella spektaklet som Nobelpris. Det är den här skiten, alltså. Det är opinionsbildning. Ja. I princip om det så gäller molekyler så är det ju så alltså, tyvärr. Ja, och eh, Anders Bering Breivik, han kommer inte att bli frisläppt då och han är då inte så empatisk eller motsvarande då, så han saknar medkänsla, säger då en rätt som har bestämt det här och, och det är ju lite, som sagt, det är ju spetsigt, alltså skickligt, kirurgisk precision på så att säga, de emotionella bedömningarna ifrån rättens sida i så mått. och Eftersom de kan sätta sig in i exakt vilka känsloupplevelser som Anders Behring faktiskt upplever. Det är ju fantastiskt av dem alltså. Snacka om telepater alltså. Eller kan man ju vända på det och kanske säga så här. Det här står väl i Omni då och då, då kan man väl tänka sig någonstans i det här att... Ja, de här begreppen alltså. Mm. Det här med Stockholmssyndrom, det var ju uppenbarligen någonting som var som det var. Kan det finnas fler sådana begrepp? Kan det möjligen vara, det som vi har sagt det flera gånger, alltså det med, jag menar skulle de verkligen ha försökt styra och påverka precis allting men inte det mest centrala? Alltså psykologi och beteendevetenskap, skulle de inte ha gjort det? inte det är konstigt? Att de glömde det? Oskickligt nästan, va? Eller också glömde de ju inte det. Nej. Och det här är kanske ett exempel på när man eh, kliver rätt långt utanför möjligheternas ramar. Det kan inte någon jävla sketen rätt sitta och bestämma vad någon annan människa upplever för känslor. Vad är det för jävla dumheter? Hur fan går det till liksom? Ja, är empatiska. Ja, men vad fint då. Nu ställer vi oss på varsin sida om en dörr där och, och sen lovar jag att uppleva en känsla och då ska du tala om vilken jävla känsla det är. Annars grundar sig din känsla på någonting annat. Du måste dra intryck och då är det liksom så. Mm. Och det är omöjligt att jag kan lura dig också dessutom. Jaha, säkert. Ja, det kanske det är. Så kanske det är. Ja. ja, ja. Eller menar de då att Breivik, han är så jävla elak som han luras med känslorna? Det var fan är frågan om här. Det gäller att tänka till här alltså. Nu kommer alltså den information som kommer i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. De kommer med en adresslapp alltså. Ett syfte. Var ska det här paketet någonstans? Ja. Vad ska det skapa för opinionsbildningsmässiga effekter? Och Det måste man tänka på nu. Det går inte att läsa platt nu. Den tiden är slut. Det är barn som lär sig läsa, som befinner sig på den nivån. Legere et non, intelligere, negligere est. Att läsa och inte förstå, är inte att läsa. Farmor höll sig ofta med den stråsen. Mm, så där. Jaha, det är ju så sagt, som det är med valet i USA och det kommer, som vi har sagt, också slå in här och det kommer slå in här samtidigt som en rad andra saker. Så är det bara. Ja, och Scania fick 9 miljarder i vite för kartellbildning och ja, hur kan det komma sig? Hur kan det här komma sig? Återkommande samma företagsstrukturer eller struktur konglomerat eller vad vi vill kalla det för mm. som figurerar i de här sammanhangen. Det här är ju ingenting som händer varje dag annars överallt. Det är det ju inte. Det här är de största sakerna som händer och det rör hela tiden samma intressen. Men det är ingenting som är värt att diskutera överhuvudtaget. Nej, det är migrationens fel helt enkelt. Migrationen är inte alls en konsekvens av en rad av andra de här fundamentala grejerna. Det är inte absolut inte så och det är inte heller planerat strategiskt, med ett syfte från någon som har initierat det här och instigerat. Absolut inte, det är bara att ta bort Utlänningarna. Så kommer vi att ha 1950 här igen. Skulderna borta våra. Ja, den realekonomiska tillväxten kan försörja den ackumulerade räntekostnaden om vi bara får bort alla invandrare. Där har vi nivån på väldigt, väldigt många svenskars resonemang. Det är en värdig uppgift. Även den elefanten får man så att säga ta i delar, annars så storknar man helt enkelt. Ja. Och som sagt, vi har det alla omkring oss i en eller annan omfattning. Familj och vänner och bekanta och så vidare. Och Förvanskning av historien kanske inte så ovanligt som folk tror. Kan det vara en inledning i det allmänna medvetandet när Kristdemokraterna ändrar sin historietext efter en Ebba Busch-intervju. När det gäller då Kristdemokraterna så finns det ju som sagt, det är ju på något vis kopplat till kyrkan på tal om sånt. Då då. Mm. Och, och Sanna mina ord inte det finns något med laestadianer också, som ligger och ruvar i vassen. <hållanden> ja, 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 ja. ja mhm mm mhm mm hon vimsar väl runt där nere på det där stället i, i Mellanöstern, där, där den djupa staten alltid har bestämt, om inte missminner oss helt och fullt och totalt. Va? Kanske det är så, ja, precis. Och, och då måste man nästan börja söka de gamla vanliga, då börjar man ana då liksom att det då är det samma gamla vanliga strukturella intressen som, som finns med. då, då. Mm -hmm. Ja, ja, Då får man börja nerifrån då på så här sopighetsskala. Då får man ta den här lilla killen med smala mustaschen då och, och så får man söker då kanske på... Ja, man kan ju söka på lestadianer nazister och och, så, och vips, och vips, vips, vips så fanns det sånt där Ja, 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 ja. ja. Och lestadianer, de är väl visst starka inom det där partiet på olika håll alltså. Men, men det kanske inte spelar så stor roll egentligen. Det kanske är betydelselöst, vad vet jag. Hur är det där egentligen? Nej, ja, jag vet inte. Men i alla fall, ni kan ju bara kolla lite sådär så ser ni. Den som söker, han finner. Andra finner ju inte så ofta som de inte gör någonting för att finna någonting. Så. Ja, sådär. Och det är det som är själva poängen då i det här. Jaha. Myanmar då behöver hjälp för 7,6 miljarder kronor då. och de i alltså, humanitär hjälp, då. Och, och ett år efter kuppen, det bedömer FN. FNs närvaro och intresse för Myanmar följer geopolitikens mönster i oroliga länder, fungerar som världens städare i fredsbevarande skepnad. Ja, de där FN-insatserna har ju verkligen gjort mycket för demokratiutveckling, fred och demokratiutveckling. Det är som när andra håller på med det, Carl Bildt och Göran Persson och Jan Eliasson till exempel, i Ukraina. Legitimera sin existens med mänskliga rättigheter i bagage och optik. Det är ändå så att någon är före på plats i de här sammanhangen. Mm. Det är ju så. Och som sagt, det moderna krigets största beståndsdel är alltså informationshantering. Men ändå lyckas man aldrig liksom förekomma de här grejerna. Eller det kanske man gör väldigt mycket och bara låter bli att tala om det då för att inte så att säga minska informationsfördelen för sig själv. Eller? Ja, som sagt. Och i Myanmar sitter då den här nobeldonnan då. Häktad och väntar på ytterligare rättegångar. Mm. Det är fantastiskt, måste man ändå säga faktiskt. Mm. Och ja, vi kommer in på andra sådana här marionettfigurer på till exempel George Soros. Finansmannen, filantropen och valutaspekulanten. Och det var ju konstigt att inte Wallenberg lyckas avstyra det där alltså. Attacken mot kronan där. Det var märkligt. Faktiskt. De hade ju avlyssning redan då på den tiden. Det är alldeles säkert. Alltså, telefonväxlarna hette AXC alltså. Transmissionen alltså. Mm. Ja. Och nätverket som sover var ju liksom i full gång då. Så det var inte mycket mer att be för. Men de kunde aldrig räkna ut det här. Alltså, själva. De var i samma bransch själva då, på något vis. Ändå. De kände inte honom. Och Carl Bildt kände inte heller honom. Nej, Nej. Ja, man vet ju inte. Det där kan ju vara lite hur som, alltså. Det är ju konstigt. Ja. Jaha, som sagt. Och en av världens rikaste personer har länge kritiserat Kinas Xi Jinping. I ett debattinlägg argumenterar han nu för att omikron kan bli presidentens fall. och ja, Han har väl fått klä på sig dumstruten här nu då och, och spela pajas öppet. Och som sagt Xi Jinping, Vladimir Putin och Donald Trump är ju tre stycken figurer som inte uppskattar George Soros och som George Soros inte själva, själv uppskattar. då kan vi säga sådär. Och, Men han får alltså klä den här rollen nu. och Det är väl kanske frågan om, om inte den rollen har varit vikt för honom under väldigt lång tid. Så kan det ju vara i det här. Ja. På fredag invigs vinterspelen i Kina och att sällar sig till de som tror att staten kommer göra allt i sin makt för att evenemanget ska bli en succé. Ja, det verkar ju vara ett väldigt, väldigt konstigt beteende, alltså att arrangören försöker det. Det är ju helt onaturligt. Det har faktiskt aldrig hänt att de har gjort det tidigare. Och det, det finns liksom ingen gång, ingen gång som de har lagt ner mycket pengar på invigningsceremonier och sådär. Typ som OS i London eller så kanske. Mm. 2012. Jaha och eh, samtidigt då som omikron ligger som ett mörkt moln över presidenten påstår Soros då. Ha. Kinas inhemska vaccin är anpassat för efter den första virusvarianten, något myndigheterna har hemlighållit för kineserna, argumenterar George Soros. Då. Xi kan möjligen erkänna detta medan han väntar på att bli utsedd för en tredje mandatperiod. Han döljer det för det kinesiska folket, skriver George Soros på medieorganisationen Project Syndicates plattform. Det, detta har gjort att Peking har tagit till enorma nedstängningar men det tror inte George Soros kommer att räcka för att hålla omikron i schack alltså i samband med OS och strax därefter väntas hemligheten bli avslöjad. och Man kan väl säga så här, de flesta har väl fattat det här med att omikron är väldigt smittsamt men i princip totalt ofarligt. Ja, inte svenska befolkningen som ska bli sist i det här, det har de inte fattat, men, men andra har förstått det i alla fall. Ja. Jaha Nolltoleransen hämmar inte bara ekonomin utan orsakar också stora problem för de som sätts i karantän, skriver han och fortsätter. Myndigheterna kommer inte att kunna tysta deras klagomål särskilt länge. Och som sagt, vem det är som uppmuntrar till vad i de här sammanhangen, det tror jag alla vid det här laget har klart för sig alltså. Mm. Och kopplingarna till Sverige är naturligtvis fullkomligt obetydliga i vanlig mening alltså. Mm. Jaha, samtidigt drabbades, eh, drabbas många kineser av problem i fastighetssektorn, vilket så att tror göder missnöjd med Xi Jinping. Han hävdar också att det i kommunistpartiet finns ett motstånd mot presidenten och, och det kan vi hålla med om att absolut måste finnas. Det måste ju finnas det, att inte den djupa staten skulle finnas förgrenad inuti det kinesiska kommunistiska partiet. Det skulle i alla fall förklara Joe Biden big time, eller hur? man skulle kunna... Ja, så. Eller också är det så att det djupa staten finns inte i Kina överhuvudtaget. Nej, det är bara de som säger att ett fåtal svenskar brutaltvis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och har gjort det i 200 år också. Men det spelar förmodligen ingen roll. Och Huawei har stämt. Den svenska staten. Och vinner den svenska staten så finns det 184 länder som kan sparka ut Eriksson. Mm. För svenska staten gick på vad Säpo så. Mm. Vad synd. Trist historia det där. Ja, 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 ja. ja. Nyligen lyfte analyshuset Eurasia virusutvecklingen i Kina som en av de största riskerna under 2022 och då kan man säga så här, då är det ju inte så många stora risker överhuvudtaget och Kinas zero-covid-policy som ansåg eller som såg otroligt framgångsrik ut 2020, och kämpar nu mot en mycket mer smittsam variant med vacciner som bara är marginellt effektiva. Och det gör ju inte så mycket eftersom de inte behöver vara effektiva alls då eftersom det här är princip en i princip ofarlig sjukdom då. Och eh, Kinas eh, Ja, Zero-covid-policy kommer att misslyckas med att behärska infektioner under 2022 och, och kommer därför att leda till större utbrott och allvarligare nedstängningar och större ekonomiska störningar i en nation som länge har varit världens primära tillväxtmotor, skriver Eurasia. Och Ja, vad ska vi säga? Det är ju inte osant i och för sig. Det, det kanske rentav är så att vi utsätts för virus hela tiden och det är kanske bara är en bråkdel av de här som ger symptom Som vi känner av alltså. Kan det vara så jävla dumt? Nej, jag vet inte, men det, det skulle kunna vara så dumt alltså. Jaha, då är det ju mycket speciellt igen då men naturligtvis när Karl Bildt ska uttala sig om ja, alla scenarier i Ukraina slutar illa för Ryssland. Och I sin senaste bok, då, Den nya oredans tid, refererar Carl Bildt till ett tal som Vladimir Putin höll i oktober 2014 på Valdai-seminariet. Han talade om en historisk vändpunkt och en ny ordning. Och ja, vad säger Carl Bildt om det här då? Jo, han säger så här att han höll talet efter den akuta Ukraina-krisen och sa då att Ukraina var ett, en maktkamp, inte bara i Europa, utan för en världsordning med större plats för Ryssland. Han sa också att förändringar i maktbalansen sker genom en serie krig. Och ja, De två direkta militära ingripandena i Ukraina det året såg han som naturliga delar av denna nya världsordning. Och Ja, det här är en farlig situation för den gamla världsordningen och det här som kommer nu det blir naturligtvis en ny världsordning, en New World Order, men det är alltså inte det begreppet som, eller innebörden på begreppet som de flesta människor tycks gå runt och tro. De tror att det där är något helt annat, alltså det är ungefär som det här. Nej, nej, inte rörligt AI. Ja, men om nu då vi ska ha en övergripande kontroll från ett internationellt samfund och man ska ställa krav på länder att de faktiskt iakttar vissa grundläggande regler för ja, vad ska jag säga, värderingar av människors liv och hälsa och så vidare. Ja, då är det nog bra att ha den större datakraften där faktiskt och se till att de inte håller på och mipplar och fifflar. Det är ju faktiskt det som har gjort den här situationens uppkomst möjlig. Och hur ska vi annars komma till med men Ska du inte ha den typen av... Ja, då kommer vi konsumera planet duktiga tag igen alltså. Det är bara så. Och det får man faktiskt tänka till lite på. Jaha, vilket slags krig blir det om Vladimir Putin anfaller? Det vet man inte heller. Det finns ett olika antal scenarier då. Och att han placerar kärnvapen i Belarus eller långsiktiga vapensystem, långräckvidja vapensystem vid gränsen eller en fullskalig invasion och så vidare. och, så där. och, och Man kan säga så här att den, den strategiska militära planeringen som skulle ligga till grund för de här olika omfallen, den, ja, den borde ju vara ut, utarbetad för bra länge sedan i så fall. Mm. Och, och Själva underhållssidan för det här, det är ju ingenting man så att säga, bullar upp på tre dagar eller två veckor eller månader ens. Alltså. Det här är ju enorma apparater alltså. Så. Och, och jag är ganska så säker på att när det gäller ryska militära enheter så är de rätt så anpassade för försvarsstrid gällande den egna ytan i den meningen. Det är ju inte så mycket. Nej. Faktiskt. Mm. Man kan väl säga så här, annars hade inte kalla kriget kunnat äga rum. Alltså. Att de hade de här landstigningsfartygen och grejer, det sa någonting också. Alltså. Om moralen inom Sovjetunionen och den korruption som där förelåg. Vi säger som så istället. Det där gick inte att rädda. Det fanns ingen möjlighet. Så där. Det var för korrumperat, det måste falla helt enkelt. Och då var det bättre att fälla det själv och kontrollera det, precis som det är bättre för då det globala banksystemet att fälla det här själva nu. Men nu finns det ingenting att skylla på. Nu finns det ingen covidio10 och, och sådana här grejer som någon trovärdighet kan göra gällande att det är det som är orsaken till det ekonomiska systemets haveri eller då det valutafinansiella systemets haveri på grund av skuldmätning. Det finns ingenting att peka finger på och det är där vi står nu. Ja, vad avhåller Ryssland från krig då? De ryska generalerna tycker nog det här kan bli besvärligt. Ja, så det tycker han, ja. ja. Tänk. Och det skiter man i i så fall. Den här, det här med strategisk planering, det är liksom det... Det är, det är häftigt ös, medvetslös. Bara kör liksom. Bara kör. Snacka inte så mycket. Kör va. Ja, <laughs> ja, ja. Charlie Picture har uppenbarligen lite svårt med det här nu och, och det är ju klart att, ja, i något givet skede så ska han också dra sitt strå till stacken i de här sammanhangen. Och det, den tidpunkten verkar ju vara passerad då, med sig. då punkten i alla fall. Och, ja. Och då tycker Carl Bildt då att vi ska köpa några nya ubåtar då ifrån Kockums då, eller Hägglunds eller vad, vilken struktur nu det här, den verksamheten befinner sig inom. Det är ju samma sak, alltså det är olika namn men ja, samma innehåll i alla fall <hör> som det alltid varit. Och ja, jag vet inte vad man ska säga om Carl Bildts tillvaro egentligen utan han har väl kanske gjort lite för mycket och Ja, känner du dig trygg med, hyggligt trygg med svensk underrättelsetjänst? Svensk underrättelsetjänst ska främst upptäcka hot mot Sverige och nu har vi behov av att titta vidare. Och det finns terrorhot och cyberhot bland annat och det sker en breddning av underrättelsetjänstens uppgifter och uppgifter. Man kan alltid önska mer, men vi är också internationellt rätt duktiga i delar Kanske inte på allt, men eh, i delar är vi väldigt duktiga och vi är naturligtvis intresserade av... Eh, vänta nu, nu är inte vi liksom riktigt på det klara med här. De, vad, vad skulle de göra så han först här nu. Jag måste damma av glasögonen här, så jag kan inte läsa annars. Ja, oh, vänta. De ska främst upptäcka hot mot Sverige, okej. Okay. Men de är väldigt duktiga i delar, internationellt. Jaha. ja det är den där handeln med... Det är där man är duktig på det för att kunna handla, men då, är det, då håller man ju på med något som man handlar med. Det är väl inte det vi håller på med här inuti landet då, eller vad är det, vad är det för underrättelser de har då, som de kommer, har kommit över då, som utgör ett värde för andra länder då? Är det, som, det är inte vad som händer här i Sverige, det tror jag inte på. Även om det kanske förvisso kan, skulle kunna ha varit så. Men, men så är det ju inte. Nej, det håller inte riktigt ihop. Det gör det ju inte. Men, men är han så fumlig med orden nu? När han är så här stressad? Ja, jag vet inte. Synd om man i alla fall. Alltså. Mm, och han är hedersambassadör. Alltså. Ja, det är ju så. Mm, det är ju så. I Ukraina. Ja, eller särskilt sändebud. Och man oroar sig på SVT för att det finns en hållhake på Tyskland från rysk sida i ju mer den här gasen. Och ja ja, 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 hållhakar ja. Det kan man ju i SVT. Jaha, jaha, ja. ja. Mm. Är det farligt med sådana här hållhakar? Kan det, ja. ja, vi får väl se helt enkelt där med energin vad det blir av det. Att... Jaha, och eh, någonstans så tycker man ju att eh, New York-domaren då, han... ja, han, som kräver då att eh, en så att säga före assistent till prins Andrew ska vittna då i det här gaffrey caset då alltså. Jaha. Ja, och det här är ju någonting som drottningen Trycker det är dumt då och då så där. Hon, vill inte, hon vill inte ha med det här att göra på något vis. Alltså. Men, och, och som jag sagt så. Här, det, vilken sida spelar han på egentligen i det här? Menar, hur såg situationen ut då 1997 där med Lena Spencer? Mm, hon gillade inte Truppminer och landminer alltså. Nej, det gjorde hon inte. Det gjorde hon inte. Vem var det så? Jaha, det var de jag Mm. Ja, det var ju 97 då. Ja. Mm. Jag vet inte, kanske var det schism inom kungahuset någon gång. Mm. Kanske är det någon offentlig, eller rätt sagt högst privat bygg som ska tvättas offentligt nu. Det kanske inte blir så bra för... Om man ser så här då, då. vem var den mest... Alltså populära personer i det där kungahuset. Ja, det var holmes Spencer ja. Mm. Men eh, om det skulle framkomma att det där gå gått till på något dåligt sätt. Hur skulle anseendet för det brittiska kungahuset bli i England då? Det skulle förändras på ett ögonblick. På en tiondel sekund skulle det förändras. Mm. Det skulle det göra. Och att han ville ha de här, här vittnesmålen Granskad eller bevisningen granskad. Ja. Vem vet? Vem vet? Mm. Det gäller att tänka på vilka bollar man springer på egentligen. Vi sa det med Pizzagate en gång i tiden, sådär, att det är så fullt med miner där, så det, det är inget snack om att det finns pedofiler, men som sagt känns är inte kända för sin höga beundran av konkurrens på utpressningssidan helt enkelt. Det är de inte helt enkelt alls intresserade av. Då blir man mördad om man försöker med det. Eller försvinner bara så alltså. Man blir saknad, man kanske hamnar i någon gammalt slutförvar för uran, vem vet alltså. Ja... Yeah, skulle kunna vara så också när man talar om sånt som troll och sånt helt enkelt. Och ja, många tycker ju det här är fantastiskt med Sverige och myndigheter och för att verkligen förstå det här så kan vi gå tillbaka till det här som hände då runt 2015-16 i USA och det amerikanska IRS, alltså skattemyndigheten och en donna som heter Louis Lerner och man använde då den amerikanska skattemyndigheten som politisk murbräcka för att slå mot då politiska motståndare då, den här Party-rörelsen och hon Sara Peiling där från norröver då så att säga. Mm. Ja. Men ändå alltså. Så skulle det ju aldrig kunna bli i Sverige. Någonsin ens. Och myndigheterna här är ju faktiskt kända för att kunna hålla på formerna och skötas ordentligt. Det är ju faktiskt inte känt att någon myndighet någonsin har gjort någonting felaktigt i något som helst sammanhang. Så absolut inte korrumperade helt enkelt inte och det är ju inte tid som korrumperar och, och, och så så det. Ja, det är ju liksom vad det är. Så ja, och eh, man får ju ändå ge då Skatteverkets chef här då. Ja, någon form av cred och för att känsla för timing då? Skatteverket vill få tillgång till biometrisk ID-kontroll, som Trafikverket håller på med fast de inte får, för att bekämpa gängkriminalitet, penningtvätt, illegal arbetskraft och bidragsfusk, skriver DN. Dessutom bör sekretessen lättas så att olika myndigheter kan dela och samköra olika uppgifter med AI-teknik och algoritmer, anser generaldirektören Karin Westling Palm. Biometrisk ID-kontroll innebär exempelvis att fingeravtryck och ansiktsigenkänning kan användas för att säkra identiteter. Åtgärderna är kontroversiella, men Västling Palm anser dem ändå motiverade. Generellt tror jag att Sverige och svenskarna börjar bli mogna för att pröva nya brottsbekämpande åtgärder. Tssst. Be gone, antichrist, liksom. Ja men jag tror att svenskarna börjar bli mogna för att faktiskt ta ansvar själva. Det tror jag är själva syftet med den verksamheten vi bedriver och att den här Westling Palman då, ja, vill palma hem på allting sådär och, och kontrollera allt. Ja, det vet jag inte om det verkar bra, sådär lämpligt. Det, vet jag, det verkar lite släpphänt med de här registerhållningarna på sina håll i Norrköpingstrakten till exempel. Och, ja, men lite sånt va. Och, och ja, de, det blir ju hackat här och var och, och, och jag vet inte om de här registren är sådär. <laughs> Nej, nah, det kanske är, är liksom ingenting så va. Mm. Mm. Och vem granskar granskarna då? Det är det Riksrevisionen, den här berömda som aldrig lyckas komma på någonting och som säger att Sida saknar bokföring år efter år men aldrig lyckas göra någonting åt saken? Mm. Och tjänstemannansvaret är borta? Aha. Ja, ja. Mm. Och det är inte så att svenska skattemyndigheter alls har använts till den här typen av politiska insatser för att ge sig på sådana som ifrågasätter systemet, till exempel. då Det har aldrig hänt förut. Ja. Det finns många som hävdar det och, och, och så, alltså. Men det skulle det är inte så. Ja, ja. ja. ja men jag kände någon, någon förrätta skatteintendent och någon skatterevisor och sådär där. Och jag är inte säker på det här, alltså det, det kan vara så. det kan vara så ja och oh, jag vet dessutom att de här de, de här människorna då, nu är de kanske inte kvar i det här verket, så det kanske ingen roll längre. Men eh, ja... <går> Vilken jävla... Ja, Dråp lite bara förnamnet helt enkelt. Så ja. ja. Hon verkar i alla fall vara en trovärdig person helt enkelt. Not! Ja, ja. Och eh, som sagt, nu har det gått långt med kyrkligheten och eh, Svenska kyrkan höjer några ögonbryn, då, eller höjer andras ögonbryn, genom att eh, protestera mot gruvbrytning som eh, ja, spirituellt eller andligt då ohållbart. Ja, man tar vad man har, sa Kaj Savaj och tänkte på dimensioner då, eller så kanske. Och det, ja. Hon gick upp i nionde dimensionen där helt enkelt alltså. Eller Svenska kyrkan kanske gjorde, jag vet inte. Men de verkar ju ha andra mera fundamentala, basala monetärmekaniska problem kanske, jag vet inte. Mm. Mm. Ja, det där är speciellt det är det ju, det måste man ju säga. ja, Det är mycket udda, mycket, mycket udda. Så. Och, ja. Brott mot mänskligheten kan ha begåtts i Myanmar och det kan man väl inte så att säga klandra uttrycket så. Alltså, det kan mycket väl ha gjort. Och nobelpristagerskan där hon har väl, del, är väl delaktig i det skulle jag kunna säga. Faktiskt. De andra har ju en konstitution att följa de här militärerna då. Men, men det behöver ju inte det andra inget gör hon är så här. Ja, Inhyrda demonstranter av marionettens sår och skapar motsättningar. Alltså så. Sedan skylls på juntan och då kan FN rapportera brott mot mänskligheten. De, ja, de som jobbar utan att synas är de samma som verkar i Ukraina. Och annars kan man ringa till Carl Bildt och fråga hur det här är. Han känner till det här med Myanmar nämligen rätt bra. Och, och ja... Och undrar vad han säger om de här sakerna, tycker jag. Man ska ringa till honom och fråga då. Jaha, det krattas alltså i manegen så in i helvete när Servenka säger att man bör lära sig hur pengar skapas och vad de är för någonting. Och vi är som kontrollerar de här egentligen. Och det var i Ekonomibyrån på SVT Play, i någonting som hette Kryptokampen. Där då, som vi tog upp tidigare, Cecilia Skingsley och de här fick sitta och tala om vad de trodde. Och där har väl i alla fall Andreas Cervenka tagit ett steg bort från avgrunden. Men ja, hur det nu blir med den saken, det återstår väl att se att han nu befinner sig i en situation där han är tvungen, eller är tvingad, att säga vad det är för någonting som gäller i verkligheten. Det. Ja, hans benägna bistånd i annat hade vi kunnat undvara hur säkert som helst. Och Ja, vad ska vi säga? Det är ju naturligtvis det här med elprischocken och, och ja, det kommer en matprischock då när det blir dyrare priser i affärerna då. För det här går inte att transportera på så billigt längre helt enkelt. Och, och det är mycket som så att säga, följer den här kedjan, leveranskedjan. Och det här handlar ju inte om inflation. Det är, Borde till och med en svensk kunna förstå, men det är fortfarande för svårt. Alltså, vi får ta en liten bit elefant i taget helt enkelt när vi ska tugga i oss den där. Och ja, branschorganisationen då, Livsmedelsföretagen Handelsutredningsinstitutet och enskilda handlare tycker det här kan bli riktigt jobbigt. Det tycker de kanske inte, men i alla fall de säger det i alla fall. Branschorganisationen Livsmedelsföretagen stigande matpriser och pekar ut de höga el och bränslepriserna som några av orsakerna. När SVT går igenom en rad priser på lång och kort sikt är gurka en av varorna som haft en rekordökning i pris alltså. Handlarna Erik Olsson som ligger vid Ica Maxi i Olofström ger ett annat exempel. Man kan se och som är allmänt känt är att kaffepriserna har gått upp, säger han. Prishöjningar väntar, alltså framöver för de ökade matpriser. Alltså. Och vad, vad är det här för någonting då? Det är bara frågan om hur dyr maten ska behöva bli innan alla överviktiga latmaskar reser sig upp ur soffan liksom. Och, och, Tro mig när jag säger så här, det här kommer att hålla på till tillräckligt många. Gör det! Till tillräckligt många har rest sig upp och adresserar fundamenta i sak. Alltså vad som utgör det verkliga problemet i det här. Det är inget annat kommer att duga för att skapa en förändring. Det är det så svårt att förstå? Det kommer inte gå att rösta fram en förändring i det här systemet. Vi har inte ens Grundlagar till stöd för det i den meningen. Vi kommer tillbaka lite till det här med lagar i, ett lite senare, eller i en lite senare längd. och ja, Bönderna Gunvor och Göran i Önskanäs då. de lägger ner då. Och det här är ju som sagt, nu måste människor börja förstå att det här går inte att hålla på på det här viset. Det får konsekvenser. Och som jag diskuterade med någon igår på telefonen. Alltså det är ju själva fan. De kommer ju hålla käften till just deras sista godis I slut på godishyllan på ICA. Det, det är ju liksom deras samhällsansvar alltså. De skiter i precis allt annat och sen dör de. För då är det för sent. Det är ju bedrövligt att man inte liksom har Ja... Mer självrespekt än så. Det är ett monumentalt självförakt att vara så passiv. Jag orkar inte bry mig. Nej, men vi får se när du börjar bry dig då. Om du orkar då. Det kommer inte bli lättare då alltså. Du har ont om tid redan nu. Använd den väl istället. Det är bara så. Helt jävla assäkert. Jaha. Och det känns vemodigt, man har haft den här väldigt länge, den här lantbruksenheten då, eller bondgården då. Och ja, man blir tvungna att ta fram de här grova argumenten nu. Folk är inte liksom, som sagt, de må ju vara järntvättade i de forna kronkolonierna. Alltså. Absolut. Men. Men, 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 men. Mm. Man ska vara försiktig. Så är det ju. Ja, men eh, optiken är ju vad den är. Det går liksom inte att missa. Och eh, Många verksamheter drabbas av de höga drivmedelspriserna och för lantbrukare är det extra kännbart. Det finns inget alternativ till traktorer för att utföra gårdens sysslor. I det här då, då. I Brunkulla gård i Fannbyn jobbar Frej Pettersson ihop med sin far Niklas Persson. Vad fan heter de olika? Frej Persson och Niklas Persson. heter de. Eh, hoppas någon gång kunna ta över gården som främst inriktas på mjölkproduktion och 11 000 för full tank då. Och många av gården sysslar utfört med en stor svart traktor som med dagens bränslepris kostar över 11 000 kronor att fylla upp alltså. Det går inte annars helt enkelt. Och Ja, men då får vi väl sluta äta då, då. och så får vi ringa Rockström helt enkelt. För han tycker ju att det ska bort. Det ska vara eltraktorer. Dum jävel! Under tiden fram tills dess så ska vi svälta ihjäl. Självförsörjningsgraden är sådär alltså, det är den ju. Ja. Men det går fortfarande inte, det liksom lirar inte. Nu är ju Rockström kanske inte så korkad som jag målar ja, ut utåt, målar upp honom i det här. Va? Utan man får nog anse att risken för att han har ett halsband med taggarna inåt är eh, överhängande helt enkelt. Eller inte i det fallet överhängande. Utan åtdraget snarare då. Ja, det speciellt i alla fall. Och... Eh, en debattör, han tycker till exempel att det är inte bönderna som har bestämt eller beslutat om att vi ska ha jordbrukspolitik. Övervägande del av lantbrukarna som jag har träffat skulle hellre vilja driva företag på de pengar de kan tjäna på marknaden och inte vara beroende av politiska beslut och ersättningen, säger Palle Borgström, ordförande för Lantbrukarnas riksförbund, alltså LRF då. Och det här är på SVT. Och jag vet inte liksom hur tydligt det här ska bli. Jag menar, man kan ju inte, inte på SVT säga så här, tänk så här nu, eftersom ni inte klarar av att tänka själva. Det är kanske är så man ska göra. Men man tror ju någonstans att det kan inte vara så här illa, alltså. Vad är det för någonting som fungerar i huvudet på människor som inte reagerar nu? Men det måste kanske bli tydligare, men det går ju fort också nu, så det ska vi väl säga så här också. Jaha, Anna Ekström om de falska betygen. Hon blir skogstokig. Ja, vad ska vi säga? Ja, vad ska man säga? Det, det, den där alltså. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Det här är ju liksom. Hur kom det sig att det blev så med de här skolorna och falska betygen och så vidare? Varför blev det så? När kom man på att enskild nyttomaximering var det som var bäst för utbildningsväsendet? Hur kom det sig? Vad var det för geni liksom? Nu har vi ju provat det, det gick ju sådär. Kan det finnas fler? Är det till exempel lämpligt med enskild och maximerad polismyndighet? Ett rättssystem, ett försvar, en kyrka? Är det bra det? Alltså, ja, och nu har jag suttit i många år, eller jag har suttit många år och, och, och skrivit en och annan versrad om det här. Då då. Och nu, har, nu har det i och för sig tagit all fart som man kan önska. Så, så Men man, man tycker ju liksom att det brinner ju lite så alltså. Jag menar, om Donald Trump kör Zing, den här plattformen och inte kan bli censurerad. Vad fan händer med Ja, bullhorn, bullshit-horn kanske då, alltså Skitsnackshornet Om man ska tänka sig vad det här egentligen är då, bullhorn. Ja. Det gäller att kapa den alltså. Mm. Det har man redan gjort det i och för sig. Men ja, de sista resterna går ju i graven då. Om man har en global kanal som alla går dit och man får säga vad man vill alltså. Då kommer det ju gå hur snabbt som helst. Om det dessutom understöds av juridiska processer och offentliggörande av olika do alltså, ja, dokumentation då, som styrker en massa saker som anförs på den här plattformen. Jag menar, kom igen nu alltså. Och då är det inte läge att sitta i sin jävla fes soffa liksom. och, och titta på godiskålen och undra vad fan skulle köpt mer. Alltså. Det är bara så alltså. Jaha, är vaccinationsbevisen verkligen lagliga? Dagens juridik och det är en lång artikel, men man har gjort sig från ja, offentlighetens sida, gjort sig ja, adjunkt vid juridiska institutionen vid Stockholms universitet. Var. Då har man gjort sig besväret då att liksom reda i det här lite grann. Och man, man, man får väl säga någonstans att, det, ja, lite välvilligt i alla fall kan man väl säga så här att då allt det här handlar alltså mycket mer än en akademisk övning Och härliga härleda normgivningskompetens. Alltså, det handlar om delegering. När vilken rätt har man att delegera något man inte har egentligen? Och Kan man göra det? Vilket är fallet då med det här. Och, och om då riksdagen och som normalt sett stiftar lagar Och överlåter till regeringen som i sin tur delegerar ner till myndigheter och så vidare. Så det, det finns liksom en ganska så kraftig paradox i det här rent juridiskt och man får väl säga så här att ja, det är mer, än, mer än, än bara en akademisk övning i härledande av normgivningskompetens. Skulle ovanstående slutsats visas vara korrekt, ja då kan det få långtgående konsekvenser för alla de verksamheter som idag har valt att tillämpa möjligheten att kräva uppvisande av vaccinationsbevis. Principen om normhierarki innebär nämligen att en lag eller annan författning som strider mot grundlag inte får tillämpas. Jämför även jämför ja, Det innebär i sin tur att den verksamhet att den verksamhetsutövare som är stöd av den här begränsningsförordningen då verifierar ett vaccinationsbevis löper risk att göra sig skyldig till otillåten personuppgiftshantering ja, enligt EUs dataskyddsdirektiv. Då. Om så skulle visa sig vara fallet är det sannolikt så att integritetsskyddsmyndigheten har bråda dagar framför sig. Så är det ju naturligtvis. Alla näringsidkare och alla som har ställt upp på det där kommer naturligtvis få vad de ska. I det här. Det är inte bara det att det är frivilligt att vaccineras, det är definitivt frivilligt att säga nej till att kräva vaccinationsbevis. Mm. Och det hade gått, från det säga, verksamheternas sida, hade det gått att driva en process i det här och tvinga fram ett rättsligt ställningstagande ifrån myndigheterna. Det gjorde man inte. Utan det var girighetens tydliga. För första gången i svensk historia alltså. Jaha, det kan man ju tycka kanske är lite förvånande. Eller inte alls kanske. Det kan vi ju säga. Egentligen. Jaha, och när det gäller då trudelutten så ja, han har testat positivt för covid. Och vad ska vi säga om det? Det var väl trevligt för honom. Men någon säger väl lite elakt att han har väl, ja så att säga, tagit ner flaggan helt enkelt. Och eh, trudelutten som sådan, som person med sitt, så att säga, sin CV eller vad vi ska kalla det för. Ja, vald med omsorg skulle man kunna säga. Vald med omsorg, med blackface och hela grejen alltså. Och det är ju fantastiskt att alltså hur det kunde bli sådär. Helt fantastiskt. Och med det så kan vi väl nästan säga att vi har gått en bit på vägen den här veckan och har kommit fram till onsdagen alltså. Och ja, och ja, den här donnan Ekström alltså, hon vill även styra utbudet av in, i, i, ja, utbudet av utbildningar alltså. Bestämma helt enkelt vad folk ska utbilda sig till. Och, och jag vet inte riktigt om det går att göra så jävla mycket dummare än vad det här är just nu. Men, men jag kan ha fel, det, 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 eller rättare sagt det kan det säkert. Och, och man ska tro gott om människor så man ska ju bli förbannad hela tiden då alltså, att, Men tycker alltså, att... Ja, och så är det ju naturligtvis. Man får ta det med jämnmod helt enkelt. Ett eh, stilla betraktande av evigheten skapar tålamod. Med det, kära vänner, så säger vi väl tack för dagens lilla övning och eh, som sagt, ni är fantastiska. Det här är jätteroligt och eh, även om jag låter lite gnällig mellan varven, men det hör till liksom. Det ska ju gå lite upp och ner i humöret så här då, så det blir lite engagemang i det hela så att säga. Men det i alla fall så vill jag önska herrskapet en trevlig pig. lördag, Det är alltså onsdag idag. Så återkommer vi senast på fredag om det inte händer något väldigt dramatiskt, vilket det kommer att göra förr eller senare här. Så vi kommer inte klara oss med tre sändningar. Någon, någon vecka kommer det här att spricka helt enkelt. Det har det gått bra så här långt så. Men okej, okay, trevlig kväll på er alla så hörs vi på fredag.